Ja, nu såg jag faktiskt att det har kommit över 4600 mil med mopeden. Det var inte dåligt. 4602 mil faktiskt till och med. Och snart 2 kilometer. Och ja, det slår väl nollan där på 100 meter. Och där så blir det 2 kilometer. Så att man kan säga i stort sett. Jag rullar fram en bit alltså. Just då. 4602 mil och 2 kilometer. Det var inte dåligt. Det är långt, det är mer än. Ja, det är det alltså. Ja, det är många mil. Var det bäst? Alldeles precis här nu när jag står här så hörde en humla som kom här flög förbi mig. Det var ju kul. Och fåglarna kvittar här. Jag ska bara se om jag fick se någon tussilag också eller något sånt där. Så jag har glömt bort att kolla efter det. Nu ska jag åka och kolla på det. Jag har tagit kort på lite småsnöhöga här nu för att jag skulle göra ett bildspel med snön när den smälter. Hur det blir i olika så här stadier så där och så. Så att, men har det bäst till solskenet här, nu kanske det är flera dagar när ni ser det här, med en vecka och månader. Så att det låter lite, men jag säger i alla fall, har det bäst, har det bra. Hej, hej. Jag har tufflat omkring lite fram och fram, men jag har faktiskt hållit kik efter den här kanten här borta. Liksom. Men jag har inte sett den enda tussilag ännu, jag ska se hur det ser ut. Man fortsätter här och så man ser någon tussilag. Om man så bara får se en enda tussilag idag så skulle jag säga bara, jippie. Skulle vara jättekul, men vi får se. Men alltså, jag tycker solen ligger i alla fall på den sidan. Så att, har det kommit någonting någonstans så borde det vara typ så här. Bro. Så här får vi se då. Där borta är lite stor snö högra bort. Så det, här är tillräckligt sena slätten här. Det var på sådana öppna slätter som barn som sköt pilbåge. Kommer ihåg det. Var jättekul. Men det törs jag inte göra nu då. För det är andra tiden nu och sådär. Man skulle skjuta på en bana och sådär. Och så ju så att det. Men för när man var yngre sådär, då när jag höll på att skjuta sådär så var man ute på fälten och sköt hejvilt. Huba. Vilka lekar vi hade. Kärnan här. Det var. Ska vi ta en resa till solen? Åh, hej. Åh, talar då. Oj, solen var ganska stark. Sådär, tjopp. Ja, vi har bara en zoning där då. Så att, hade man åkt till solen med den där kameran så hade nog både jag och kameran spänt. Så det heter Tuga. Jag har inte livet. Kolla nu så här. Jag har kommit alltså så långt idag. Så att ja. Jag ska snart få hem. Jag tror att klockan är redan 6:30 så tiden går. Och jag var spelade mellan 2 och 4 och lite efter där. Så det var trevligt. Det var ett coolt bunnslock där borta. Det stod pallat där liksom på stenen där lite speciellt. Så att jag ska ta och. Fara lite längre. Jag ska fara en bit bort över igen där så jag ska se om jag känner att jag behöver vila. Fossingarna lite grann tror jag. Hälfötterna då för att jag känner av liksom fotsåna lite grann då när man har varit i farten så här mycket som jag har varit nu då liksom. Sen är det lite vibrationer på golvet man kör också då. Så att det gäller att hålla i visst läge bara så att jag kollar på. Så att, men det är liksom när man har varit ute i flera timmar så då känns det väl lite gärna sen då slut så att då är det kanske dags att ta lite lugnt ett tag. Men nu har vi lågt ganska långt så att det är så, nu är ju däckarna välpumpade också nu så att så nu drar det inte mycket bensin. Skulle jag ha kört med dem som de var innan pumpar och så hade de nu kanske gått åt halva tanken på den här körningen direkt. Och i vinter så var det kanske så någon gång att jag hade kört från mellan november till januari då när det var så kallt och halt och så. Och då körde bara nödvändigt. De här vägarna, de var ju alldeles isiga och sådär ju. Och så att det var inget roligt att åka här då. Så att, men jag satt med mig i alla fall så att. Ja, men ha det bäst. Ha det bäst. Vad är det med? Hej, hej. Påskens pynt har även spritt sig till lite så här. Vid vanliga träd sådär. En fjäder som har hamnat sådär fint. Det var tjusigt. Första gången jag sett det faktiskt. Det var kul. Sen jag får sitta kvar och pynta. Ja, jag ska tocka ner här lite grann. Så. Ha det bäst. Jag åker nog trafiken som går tillbaka från påskfirandet. Det var ganska mycket trafik just nu. Jag kommer från norr över där antagligen från Idrottsärn där från det hållet och men man kan ganska över mot Sälen där får man åka. Jag vet inte riktigt det. Det är liksom, ja. Nu är väl återigen lyckas hitta massa pant när jag åker så jag tar dem och jag hittar bara liksom som ligger lätt tillgängliga sådär. Men ha det bra allihopa.
Ha det bäst, vad är de? Hej hej.